på Packa Emballage i Kista 2013 och jag befinner mig i Billerud Korsnäs monter där jag träffar Armin von Overbeek som är marknadsansvarig för formbara och flexibla förpackningar inom Billerud Korsnäs. Armin, det har gått ett antal år sedan vi träffades i Paris första gången, hösten 2010 vill jag minnas att det var, då ni lanserade Fiberform som ett nytt material. Vad har hänt sedan dess? Tack Bosse, det har hänt mycket. På den tiden höll vi på att introducera Fiberform egentligen precis i sin linda. Det var verkligen början. Men vi har utvecklat en hel del och framförallt har vi gått in på några applikationer som vi tror väldigt mycket på. Och en av de största potentialen som vi ser egentligen det som Fiberform kan också, det kan ersätta en del plast i olika förpackningar. Så när vi tittar till exempel på sån här tråkmarknad, vad man kan säga baksidan av ett tråk för tunna, för typ smörgåsmat. Där har vi absolut gjort ett avtryck i den marknaden. Inte minst ute i Europa. I Sverige är det fortfarande bara några få förpackningar i hyllan. Men i England, Frankrike, Spanien, Tyskland finns det här till stor del. Och det är bara början skulle jag säga, för ju bättre vi lär oss att forma det här materialet och ju mer töjning och formbarhet vi kan bygga in i materialet, ju större potential och ju större marknader vi kan nå. Ett sätt är till exempel att använda så kallade clamshells, så du kan ju direkt dubbla höjden i jämförelse med vad man kan göra med ett försäklat tråk med en plastfilm. Så den applikationen är väldigt lovande. Vi har en del succé, men vi fortsätter absolut fokusera på den. För visst är det så att man kan tycka att en 3-4 år är en lång tid, men när det gäller lanserandet något helt nytt så är det kanske inte så lång tid. Det har du helt rätt. Alltså det är klart att förväntningarna är väldigt höga från början, och det är de fortfarande kan jag säga. Men man märker att sätter man en helt ny produkt på marknaden, då måste man verkligen ha med i princip hela värdekedjan för att lyckas med det. Och det betyder inte alltså bara att intresse från en varumärkesägare, nej, det betyder även förpackningsindustrin. Och framförallt det steget skulle jag vilja säga har tagit oss tid. Tar man en sån här typ av produkt, då är det typisk bolag som vanligtvis är vana att jobba med polymerbaserade produkter och inte med papper. Det är inte deras vardag, så där får man ju helt enkelt utbilda dem och visa dem hur det går till. Och det tar tid, det gör det. Men ni ligger egentligen helt i fas med er planering? Det gör vi. Och jag kan säga att vi har vuxit förstås. Vi började på noll, men vi har vuxit. Och nu kanske inte vi ska prata omsättningssiffror, men vi står på egna ben. Det kan man ju säga. Det är, vi bidrar till Billerud Korsnäs resultat. Och det tycker jag är en prestation i sig efter en så kort tid. Och nu i år, faktiskt här runt sommaren, har ni tagit nästa steg genom att bilda ett bolag som heter Fiberform Packaging. Berätta lite mer om det. Ja, alltså en av utmaningarna vi har sett är då framförallt att när vi visar någonting upp på marknaden och vi visar enbart ett material, då kommer vi inte med en total lösning. Vi behöver någon annan som egentligen gör jobbet, som gör själva förpackningen. Så vi har letat efter en möjlighet att komma runt det här. Och den dök upp här faktiskt under Scanpack förra året. Har vi kommit i kontakt med en maskintillverkare som har utvecklat en maskinplattform som lämpar sig väldigt väl att jobba med ett formbart material. Och det är ett italienskt bolag som heter Curti. Det finns i norra Italien utanför Bologna. Extremt duktiga på att göra maskiner av olika slag, inte minst inom förpackningsindustrin, men även andra branscher. Och vi tillsammans har vi satt upp ett försäljningsbolag som heter då Fiberform Packaging. Och det uppdraget, det där bolaget har, är att sälja och marknadsföra en, jag tänker att en systemförsäljning, alltså en maskin tillsammans med en materiallösning, alltså ett tryckt laminat baserat på Fiberform, som man genom ett formfill-system kan utveckla till en förpackning. Så det här är ett erbjudande som man har direkt ut mot endförbrukare, i det här fallet varumärkesägarna då, eller retailers. Och hur har det tagits emot? Nu vet jag att det är väldigt kort tid sedan ni lanserade det här, men har ni fått någon respons ifrån typ varumärkesägare och så vidare på det här? Ja, vi har fått mycket respons. Vi började i april här året, så ganska nyligen. Både mitt team inom Billerud Korsnäs och även
Fiber from Packaging själv har ju förstås gått ut på marknaden och pratat med många bolag. Vi har ett antal, en sån här försäljning går ju väldigt tydligt i olika steg. En av de första stegen är att man gör en feasibility study var man tittar på okej, vad betyder det här för specifikt den här kunden, vad har det för konsekvenser, vad finns det för investeringar, vilka krav finns det, och man gör i princip hela den bilden klar. Vi har redan nu ett antal sådana som rullar, och det är klart att vi får inte ja på alla de här projekten, men det finns en väldigt intressant och stor potential där, så att vi är väldigt optimistiska. Vi vet också att även det här kommer att ta tid, så målet för oss är att ha en maskin ute på marknaden i slutet på nästa år. Okej, och hur fungerar det här med den här maskinen? Är det en maskin som då företaget förväntas köpa, eller ska man kanske kunna leasa den, eller kan den vara placerad hos någon annan tillverkare helt enkelt? Det finns olika lösningar. Grundidén är att en varumärkesägare som har ett behov av en produkt som går i mångmiljonklassen, att en som företag kan köpa en sån maskin. Men det finns säkert förstås intresse för kanske enstaka produkter, var man vill titta på en co-packing-lösning eller var man på något sätt vill leasa. Och vi är fortfarande öppna för att diskutera dessa olika finansieringsmöjligheter, om man vill kalla det så. Och den här maskinen har väl kanske inte oändliga möjligheter, men ganska många i alla fall. Men vad jag förstått så är det framtaget ett antal modeller då, förpackningslösningar som kunderna nu kan välja mellan. Stämmer det? Det stämmer. Maskinen är väldigt flexibel. Men det baseras förstås på ett antal olika standardformat. Och det definieras egentligen mest av hur botten är utformad. I det här fallet säger jag att den är lite invikt också, och det bidrar till en extra stabilitet. Så de här förpackningarna står ju extremt stadiga, även när de är fyllda. Men sen kan man ju bygga antingen i en tub, och sen kan man försegla det även på olika sätt. Så här är det en förseglingsring, vad man kan ha oblat eller en skruvlock, eller man kan eventuellt ha en hällpipa eller helt enkelt en rak försegling på det här sättet. Plus att man då självklart använder alla fördelarna med fiberformmaterialet i form av olika präglingar eller även olika formningar som det här. Och det är egentligen bara en verktygsfråga, så där kan man ju laborera så mycket man vill, och man kan utveckla en förpackning som är specifikt anpassad till varumärkets eget varumärke, om man säger så, till produkten. Så att varumärkesägaren i princip äger den designen? Exakt, exakt. Och vilka volymer pratar vi om nu? Alltså inte på antal förpackningar, men på hur mycket kan de innehålla? Vi kan gå från 20 ml upp till 1 liter. Jag måste tydligt och klart säga att de applikationer vi siktar in oss på är i princip det mesta förutom likida matförpackningar. Alltså ingen liquid food lämnas utanför. Det finns en ganska självklar strategisk anledning till detta. Men olika typer av pulverprodukter, styckprodukter, både mat eller konsumentprodukter, finns många möjligheter där. Så när du säger att den första maskinen, målsättningen är att ha den på marknaden mot slutet av nästa år, innebär det att vi får vänta till slutet av nästa år också innan vi ser de första produkterna, de här förpackningslösningarna? Ja, det skulle jag vilja säga. Maskinen måste ju vara klart för att tillverka det här, och det kommer att ta den tiden. Vi kommer att göra det i samband med en viss specifikation från en kund. För vi kan ju färdigställa maskinen baserat på hur kunden vill ha den. Det är den flexibiliteten vi kan erbjuda. Och det beror bland annat på de här olika försäkringslösningar eller vilka mått man vill ha. Okej, Armin, jag tror att vi är rätt nöjda här nu. Vi får väl titta vidare om ett år då och se hur det har gått. Om det är ett och ett halvt år, om det finns en maskin på marknaden, då kan vi spännande att titta på den kanske. Absolut, det är ett nöje att prata om det här, så att det gör jag gärna. Tack så mycket. Tack.